I det här avsnittet av Fiskedrag så är vi i Ryssland, närmare bestämt på Kolahalvön. Vi ska fiska efter öring och det kanske blir en och annan liten lax. Men först ska vi fortsätta uppe på Krejälven och i dess övre del träffa brunöringen. En sån här fin fjällröding har jag aldrig tagit. Vem räckte nu? 3 och 2. 3 och 2, en röding. Dessutom i det här programmet några äckliga fiskar och så förstås några goda. Vi är på resa på Nordkalotten. Den lokala radiostationen avslöjar vart. Ja, vi har precis passerat ryska gränsen och där får man minsann inte filma. Men här ute på skogslandet tycker jag det känns ganska fritt. Så att det är lite grusväg här i början. Så har vi 25 mil kvar tills vi kommer till Murmansk där vi tar vårt första stopp. Med full tank, 4 hela hjul och 2 reservhjul så stannar vi inte för något. Å andra sidan så är vi helt ensamma här ute. Vi är på väg ut på Kolahalvön. Vårt första stopp blir Murmansk. I väntan på vår helikopter som ska ta oss ut på den väntande tundran. Ja, vi kom in väldigt sent i Murmansk så vi har haft en övernattning här och helikoptern kommer om ett par timmar och innan dess då ska vi gå ner på stan och se vad vi kan hitta där. Murmansk, en håla bortom världen. Kanske med rätta kallad världens tråkigaste stad. Gammel sovjetisk ångest i kubik. Notera de färgglada fasaderna. Här skrattar inga barn, här gråter änkor. Nåja, det är ett obligatoriskt stopp vid en fiskeresa ut på Kolas underbara vildmark. Så det gäller att göra det bästa av vad staden bjuder på. 3 stycken tar vi. 3, det blir bra. Vi är ganska många. Ja, håll utkik efter sådana här medical centers med ett sånt här stort kors. För där kan man köpa det gula ryska myggmedlet som håller alla knott och mygg borta. Man kanske inte ska använda det allt för ofta, men det är ruskigt effektivt. 2 timmar med bil till helikoptern. På med bilradion. Погода, ну не жарко, не холодно. Мухи не кусают, менты не трогают. Девушки с ногами ходят, улыбаются. Мы с Коляном веселенькие, только начали женщин обсуждать. Я смотрю опять, блин, ёкала мана. Känns bra det här. Vi ska nu in med den här monumentalpackningen och försöka ta oss av uppe vid våran ödsliga älv. Bygga upp vårt läger, sätta i båtarna och sen ska vi fiska. Идете на лавозеро, высаживаете там все, ждете по касания заправить бочки. Så här långt har vi inte ens kommit fram var vi ska landa. Nästa stora mål är att komma fram till att de ska också plocka upp oss. Det var ju ganska trevligt så småningom. Nu har de en privat överläggning. Ja, det blir lite av att åka lokala bussen. Jag tror vi är 15 personer ombord och rätt mycket packning. Men jag vet var jag ska gå av. Då drar jag snöret och säger på Krej, där ska jag av. Äntligen iväg. Vi lämnar flygkyrkogården bakom oss. Målet är på Krej, en biälv till den större Jokangaälven. Med hjälp av flottar och kanoter ska vi förflytta oss nerför på Krejälven via några sjöar och ner mot Jokanga. Nu är det bara vi och vildmarken, 50 mil till närmaste stuga. Här slår vi vårt första läger, med siktet inställt på Kolas legendariska brunöring. Så nära! Efter en lång resa suger det i fisketarmen. Jag måste bara göra ett kast.
Jag smiter i förväg. Där satt du. Oj, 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 jag brinner där. Jävligt vacker. Vilken kraft va? Bara gör ett första kast. Snirkar lite bakom stenarna och så bara smäller det på. Det är städer, det är skorstenar, det är stora helikoptrar och mycket folk. Och så plötsligt, ett fantastiskt fisk. Min första fisk. De är så underbart vackra. Och vilken kamp, vilken kraft. Det här är som att få en liten strimma av paradiset. Den här får simma hem igen. Jag såg en större bakom den här. Producenten har fattat galoppen, hörde mitt mummel om stora fiskar och plaskade raskt före, som väntat. Ah! Det här är en ganska fin öring. Vad glad. Ah, man blir så himla glad. Alltså, ah. Han låter förstås den ryska guiden blöta ner sig och göra grovgörat. Nej, det är jättebra. Kolla! Och detta är ingen liten heller. Det här är kanske två. Men en 2 kilos öring igen. Snygg. Snygg, oerhört fin. Kolla här. That's a very good one. We caught this. Han har lierat sig med ryssen, som välvilligt pekar ut de bästa ställena. Nej, nej, nej! Ja. Micke! Oj, oj, oj! Han drillar fisken, diskret som vanligt. En bra fisk där, Micke! Kolla spöt! Kolla spöt här! Den är arg, den är aggro. Vilken underbar fisk. Ah! Oj, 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 oj. Helt otroligt. Och det är faktiskt den största öring jag har tagit i hela mitt liv. Vilken fisk och vilken färg. Helt otroligt. Alltså, sånt här kan ibland vara både charmigt med fisket. Att man kan alltså då som relativ nybörjare gå upp och ta en sån där drömfisk. Och så kan man fiska ett helt liv. Aldrig fått en sån fisk. Men chansen finns alltid där. Man kan alltid åka iväg. Ofta har man dragit den. Vi går vidare. Den var stark, den var glad och det var en öring igen. Thank you. Jag lämnar den oheliga alliansen för lugnare vatten nedströms. Äntligen lite lugn och ro. Superställe, allting är rätt, fantastiskt. Man tänker bara, wow vilka stora fiskar jag ska dra. Nappar ingenstans, händer ingenting. Men, med lite tålamod så hittar man fisk överallt. Där, satt den. Oj! Ja, fantastiskt. Ja, de har väldigt kraftig turkos prick och en liten täckning på gällocket, vilket jag inte riktigt känner igen från våra öringar. Så att när solen ligger på dem så kan de skimra lite så här som bensin. Väldigt vackert. Men nu vill den här. Nu har jag den! Jag satt den! Akta dig Nina Waller, jävlar vad du rusar! Den här är verkligen i god vigör kan jag tala om. Den är den starkaste lilla rackare jag haft. Titta i sån skönhet. Ännu en av dessa otroligt kämpastarka öringar. Åh jäklar, i min lilla låda! Åh, titta vilken svall den drar! Det här är press. Jag kan inte ta hårdare än så här, det går inte. Och den bara går och går. Och den går rakt upp mot strömmen. Det här är ganska stor fisk. Oj! Oj jävlar, du, den här är stor. Säga vad man vill. Efter bara några timmar har vi vältrat oss i fisk. Och vilka öringar sen. Åh, så underbar. Titta! De här kolöringarna. De är så otroligt vackra. Helt leopardfläckiga med gyllengula färger och fenor. Och det är en kraft som är helt otrolig och varje pool man kommer till, varje sån här lite bredare strömsträcka mellan de här snabbare vattnen håller alltid en eller två stora dominanta fiskar och så några mindre som kör runt. Så gott vi har förstått det, men det kanske finns ännu större fiskare som är ännu tuffare som vi inte har lyckats lura. Men det är ett sanslöst fiske. Och de tar inte slut bara för att man har fångat dem. Ja, producenten han kör med sin lilla silveröring och jag kör med en liten svart öring. Ja, det verkar egentligen inte göra någon större skillnad. De verkar bita både på silver och den svarta. Just den här sprattliga rörelsen gör att då smäller de till. Underbart, Micke! Oj, oj, oj! Titta, nu drar den hela vägen! Du, den här är stor!
som avslutning på en fantastisk första fiskedag så bestämmer vi oss för att ta en lagom matfisk, och den kommer vi anrätta upp i lägret och njuta av medan vi berättar för varandra om våra härliga äventyr vi har haft under dagen, vem som kan skrävla mest av de största fiskarna. Jag har ju mina misstankar vem det blir, men det får vi se över middagen. I augusti är fisket som säkrast. Men augusti här på tundran kan vara både sommar, höst och vinter. På nätterna blir det ofta frost, så glöm inte långkalsongerna. Se oss efter pausen. Krångliga forsfärder och breda fiskar på spinkiga krokar. På första kastet. Hittills den största laxen. Det är ju fan, det vill bara ett par. Och här kommer den. Den kommer bli tokig när den ser oss. Nu kommer den att hoppa. Under färden på Kolalvön finns också några flugfiskare med. Inte minst Manny, en gammal flugdängare av rang. Solen gassar och det är då de små flugorna kommer till sin rätt. Det är riktigt bra fisk. Fin öring. Inte dåligt på en så spinkig utrustning. Den tog på den här tubflugan som jag gjort själv. Ganska lättkastad i den här hårda vinden. Ändå hyfsat stor. Jättekul. Vännen Kylme är också framgångsrik med flugan. Perfekt. Härliga tider. Efter ett par dagars kanonfiske tar vi beslutet att fara vidare. Vi är nyfikna på om det finns lax längre ner mot Jokangaälven. Men vägen dit är tuff. Nu måste vi ta ett kast, det var jobbigt. Det är ett bra ställe. Än en gång är det Mannys flugor som levererar. Det kan vara dags att byta bete. Det är en öring, den är drygt ett kilo tror jag. Jättevackra fiskar här alltså, otroliga, titta på dem. Ingen bjässe precis, men en lagom munsbit. Nu kommer påsen med salt och socker fram. Ett tillbehör som alltid ska vara med. Ja, lägger ett snitt på sidan och sen så följer man ryggbenet då, va? Och så på ena sidan då, så hela vägen ner till skärtspolen, och så innan han tar loss helt och hållet då vänder han och skär loss från andra sidan medan det är stadigt. Och det gör att du får ut två rena filéer. Inget slask, inget blod, inget tjafs, inget inkrymme. Det blir bara en ren... Få se sen, rena fisken kvar så att säga. Nu ska vi baka in filéerna här och lägga dem i påsen på gravning. Jag brukar klappa in lite. Inget jävla tjafs. Så? Alltså på skinnsidan. Och den här är klar till middag kanske. Ja, så har vi liksom förberett det. Men en ganska liten fisk. Men vi tog en ganska liten fisk för att det ska bli en bra gravning. Lägger den i påsen här, sticker och fiskar under dagen. Då har vi middag. Det visar sig att Manny fiskar med en simmande fluga. En vibrerande rackare. Och den verkar vara dagens recept. Jag tror jag byter bete. Och det ger resultat. Det är underbart, Micke! Det är nog resans bästa, kanske. Börjar vi driva här. Wow, wow, wow! Wow! Det här är fiske! Inga sura 3-hektors harrar här inte! Vilken finne! Ja! Underbart! Se en sån skönhet! Vilken fisk! Drömmen om kolöringen är ett faktum. Nu sätter vi tillbaka den här skönheten. Har vi kört med de silvriga dragen, kört med de mörka dragen, och sen har det lite trögt här på dagen och vi gick faktiskt över till en klassisk spinnare, en mörk spinnare med lite fläckar på. Och då pangsmalde, 3 kilo, riktigt krutpaket, så det är bra att ha lite olika alternera med och pilla sig fram. Nej, nya djärva mål. Det är en tung rod till nästa stopp. Ja, då har vi precis pressat oss över den första sjön på vår resa ner mot Jokanga, och här gör vi nu basläge nummer 2. Upp med tältet och så kokar vi käk. Det ska bli härligt. Det här blir ett nattläger och en trevlig middag. För man får inte glömma bort att äta gott bara för att man är ute på vildmarken. Ja, så tipset är alltså. Ta en lagom stor öring, gör en liten blandning, lägg den i en påse, fiska och njut hela dagen, och sen är det dags för middag. Då har ju du fixat förrätten för att du har fiskat hela dagen. Det kan inte bli bättre. Ja, jäklar. Det var förrätten.
Sen är det dags för varmrätten och den blir bara ännu bättre. Ska vi se. Fond. Kantarellsoppa. Chiligrädde. Vanlig grädde. Det här är liksom stocken till såsen. Vi ska steka fisken i ganska mycket smör. Skjuta på den så att den är nästan färdig. Så gäller det att liksom känna på fisken att när så att säga fisken börjar skiva sig, då börjar den bli lite för färdig. Den här ska bara skivas i såsen och då serverar vi och så äter. Det är rena fysjobbet här, va? Det är som att vara gruvarbetare här ute. Vi bär flottar och vi fångar stora fiskar. Det går åt mycket grädde. Och mycket smör. Kantarellsoppan, det är den perfekta krytan. Det är ju egentligen en slags nödmat. Ifall det skulle bli snöstorm och helikoptern inte kommer så har vi alltid med oss en gäng soppförpack så att hålla oss vid liv tills den kommer. Nu är det soligt. 20 grader varmt, ingen mygg. Nödmaten blir sås. Så lägger vi fisken igen då, va? Ja, då kör vi. Mätta i magen och pigga i benen närmar vi oss till vatten där laxar kan lura. Men först en tung rod över ytterligare en sjö. Vi slår läger vid sjöns utlopp. Underbara strömvatten med blankvatten och strykor. Hoppas några laxar har hittat hit. Och det verkar lovande. Wow, jag har stått och lurat på den här. En stor lax. Och där blir stenarna. Oh, den är stor! Ja, så hungrig. Wow, och så är det en gädda som står efter. Nej, det är slut som artist. Ja, här står man. Den bålde laxfiskaren. Bra den. Gädda. Nej, här krävs ett producentknep. Jag lierar mig med ryssen. Han kan vattnet. Ny pool. Hugg direkt. Men någon lax, det är det inte. Ja, en till. Känns... Ja, det är en sån här lam. Humpback! Humpback! Här är mycket intressant. En ny art för oss. Alltså den här humpbacken är alltså en laxart som finns här uppe. De står här och alltså håller på att dö. Köttet löses upp efter leken. Hela stjärtfenan är borta. Nu är det liksom hopskrumpen och magen är som ett U. En ohyggligt ful fisk. Och helt lam. Den biter på draget och så liksom åker den med. En av de fulaste laxfiskar jag någonsin gång har sett. Men, spännande. Lax. Nåja, rutten och lam. Nu måste det finnas riktig lax också. Ja, här satt den. Pang, boom. Oj! Ja, det är inte lätt där. Och det är en sån fart på då. Rås lite. Oh, vår första lax. Resas första lilla lax. Härlig, va? Lite fin lax. Hon har gjort en lång, lång vandring upp för hela Jokanga upp till vår lilla byhjälp här. Vi får sticka tillbaka så får den leka vidare här. Tja med dig. Åh, vad fin den är. Åh, det är kraft i den här. Åh! Finns det en, finns det fler. Det baskar med en lax på nu, bakom stenen. Det här är inte över på... Det går, det tar en stund med de här, det är kraft. Det är en rejäl fight. Titta här, ja. En härlig lax som har vandrat hela vägen upp för Jokanga-floden upp till den här lilla byälven vi är i. Den har verkligen kämpat den här, den har fått sin lekdräkt och är i kanonform, alltså vilket tryck det är i den. Oerhörd respekt för de här djuren och den måste förstås få fortsätta sin långa vandring upp mot lekgroparna som säkert ligger lite högre upp ändå. Fin fisk. Ha! Där stack den iväg på sin långa vandring, det var inte dåligt. Vilket fiske! Vi har fångat fyra arter. Öring, puckellax, lax och gädda. Vi har gjort vad vi kan, men ett sista kast, det blir det. Jag ska dra några sista kast här, för jag har faktiskt sett hur det har rört sig i den här poolen. Men jag har sparat ett skitdrag som jag inte har fått något på. Så jag ska
prova det. Jag ska hårdköra med det. Det är tvall efter. Åh, oh, jävlar! Åh! Oh! Det här var rejält! Och aldrig till Ryssland utan en stor ask för pilgrim. Wow! Ja. Ett drag som jag inte egentligen gillar. Och på första kastet, hittills den största laxen. Och här kommer den. Den kommer bli tokig när den ser oss. Nu kommer den att hoppa. Kolla ni här i vattnet, ska ni få se. Åh! Oh! Åh, oh, vad är det den värt? Ja, alltså yvelspö och fiska öring har lite kul. Och då spelar på en stor fet lax. Antagligen kom på lossmark. Vad tror du? Tror han börjar bli mogen? Oj! Och yvelspö! Grabbar, det är kul det. Så, nu var han fri. Ja, det är inte mer. Wow, vilken upplevelse. Kolahalvön, här har du ditt livs fiske. Mer fisk än man kan visa. Låt oss bjuda på ett litet axplock. Kolla. Ja. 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 Ja.